jag bara vunnit en för, så att jag vinna ett till. Ta oss upploppet ner. Ja, det kändes ju jättebra sista sväng. Det kändes lite grann som att jag satt på leken då. Jag ville ju inte släppa ut Royal Fighter som jag visste hade fått ett fint lopp i rygg på dig. Men sen in på upploppet så ångrar jag mig att jag tog upp lite för mycket där faktiskt. Så att det var lite svårt att få igång han riktigt igen. Men tack och lov så räckte det ändå. Om du ska gå upp och möta nu här framför elektan. Hur länge sedan var det du satt där själv? Ja, det var ju många år. Jag har ju varit på den här sidan många år. Men jag stod ju där uppe, jag vet inte hur många år alltså. Så att, ja, det känns fantastiskt att stå här nere. Gratulerar. Tack så jättemycket.